Tjenare allihopa och välkommen till ett nytt gameplay. Idag kör jag faktiskt ett nytt spel och jag hade faktiskt tänkt att göra en ny Let's Play. Och detta är då spelet som heter Just Cause. Det är ett jävligt roligt spel som jag fick av min syrra. Och jag tänkte att varför inte spela in det? Jag har hört att det är ganska populärt och ja, jag fick lust att spela det. Så, ja, varför inte göra en serie? Så gör vi, får se. Nu tar vi den lilla Mr. Bean-bilen typ. Ska vi se. Ganska låg FPS. Jag vet inte varför. 30 FPS. Jag kan kolla på mina inställningar bara. Min dator är lite seg. Jag vet inte vad som har hänt. Jag tror att det är spelet som är ganska krävande faktiskt. Jag ska kolla om det går att... Kanske så... Nu är det bättre nu. Ja, kanske. Åh, jävlar. Nej. Nej, men det här är ett jävligt roligt spel. Och där sprängdes min bil. Det är ett jävligt roligt spel. Och därför hade jag tänkt att köra det faktiskt. Så vi får se hur det går. Förlåt att jag inte laddade upp. Jag har haft... ja, vad fan. Jag behöver inte ens säga förlåt för vad fan. Jag tror att ni alla fattar att jag firar jul och lite sånt. Och att jag inte kanske riktigt har haft lust att spela in och sånt. Så jag faktiskt tar den här. Jag hörde någon som sköt. I alla fall. Det här spelet handlar ju om att ta över baser. Och sånt. Så det är därför jag tänkte göra det idag. Så vi får se hur det går. Tjena. Hello everyone. Ska jag ta honom? Fuck, han ramla. Vad hände? Hur fan lever han? The fuck, han ska ju vara död för länge sedan. Jävlar vad länge han levde. Men okej, så som sagt. Det handlar om att ta över baser och att spränga dem helt enkelt. Så att man skjuter bara lite vilt på det som är rött. Och då kan man spränga upp de här grejerna som... som man då... Ja, det är fienderna som... ja, det är fiendernas grejer som man försöker spränga och förströra. Det är det det går ut på. Sen kan det vara lite att man får hjälp och lite sånt. Och jag vet inte exakt om det är mer det handlar om. Jag har inte kollat så mycket på det. Jag har bara spelat det helt enkelt. Så det är jävligt nice för du kan göra så jävla mycket på det här spelet. Det finns verkligen oändligt mycket. Du kan liksom... kan ta tag i... Vänta, jag ska visa. Jag ska bara upp här och döda honom. Ah, okej, det gick bra. Ska se, jag måste upp hit. Dit måste jag. Ja, ah, så dödade vi honom. Hej, hej. Hej då. Men då ska man i alla fall spränga upp de här. Kommer det verkligen smälla till här? Wow. I alla fall... Så spränger man upp typ, ja men som sagt, man spränger upp typ det man kan. Och då ska man bara försöka döda de här som är då motståndarna. Det finns två lag, Rebels och... inte fan vad den andra kallas faktiskt, jag kommer inte ihåg exakt. Så klickar man här, Call in the Rebels, och då kommer ens lag kan man säga. Som vi ser här. Och då samarbetar man för att döda allihopa, typ. Ja, jag har inte riktigt förstått om det är någon mer betydelse det här spelet har, om det finns något mer som man gör. Det är vad jag har uppfattat i alla fall, att man bara försöker döda alla helt enkelt. Och det låter trevligt, va? Det låter som alla andra spel, typ. Men det här är ganska speciellt, för att här kan du göra jättemånga grejer. Kolla, du kan till exempel ta den där och sen kan du flytta den, sätta fast den i väggen och sen kan du dra den. Drum. Du kan göra massa olika grejer som man inte kan göra på andra spel. Du kan använda fallskärm, du kan dra dig med en sån här lina typ. Det finns verkligen oändligt med grejer som du kan göra på det här spelet. Du kan köra bil, det är lite som GTA faktiskt, men det handlar om lite andra grejer. Här ska du liksom ta över baser, det gör du inte på GTA, där gör du uppdrag istället. Så ja, det är såklart lite skillnad. Men det är faktiskt jävligt nice. Så där, då sprängde vi den också.
Sen kan man också se vad det är man ska göra på det här spelet. Jag ska bara aktivera den här. Man ser där, det står Lantuina där uppe. Och i vänstra hörnet så står det högst upp där. Och det betyder alltså att det signalerar alltså vilka grejer du ska göra för att vinna eller ta över basen. Och där är då hela staden som det handlar om. Det där är bara deras bas. Sen är det en hel stad. Så man skjuter ner dem här för att det ska vara så att man för att det är någon som säger en massa grejer där. Jävlar vad jag flög. Som säger grejer om staden och om hur bra den är och allting. Och då ska man förstöra den för att de, alltså invånarna, inte ska tro på allt det där typ. Jag vet inte. Eller att de ska lyda efter det. Man ska försöka få, jag vet inte. Det är svårt att förklara. Är den där emot mig eller med mig? Jag tror att jag tar honom. Jag vet själv inte riktigt faktiskt. Jag tror att den är emot mig. Oh jävlar, nej. Den exploderar fort. De brukar inte göra det, men den där gjorde det som fan. Jag förstår inte varför. Men här, kolla, här kan du göra samma sak. Jag ska visa. Fan, vänta. Okej. Det är lite som Spider-Man. Oh shit. Fuck. Okej, jag ska visa. Det är lite som Spider-Man som sagt. Och då kan du göra så här att du klickar där. Sen kan du... du kan klicka där. Sen kan du klicka där. Sen kan du hålla i shift. Då kan du dra sönder hela den där. Sådär. Och då går den sönder av sig självt. Så det kan man göra istället för att behöva skjuta ner den. Och det är ganska praktiskt tycker jag. Det där gick ju bra. Sen är det bara att spraya ner dem. Oh shit. Sen kan du köra in i dem och så bara boom. Döda dem. Oh shit. Ja, ni ser. Alltså det är, jag ber att man är typ oftast ensam i det här spelet. Det är typ en själv som ska försöka ta över en hel stad. Och det är lite galet för att de här medarbetarna hjälper knappt till liksom. Det är lite irriterande. Jag måste därifrån när jag håller på att dör. Och han healas ganska fort. Som ni märker, nu är han på fullt HP igen. Ska jag ta ner honom. Måste upp dit. Oh shit, vänta, den där kommer ju skjuta ner helikoptern. Den andra kommer skjuta ner den andra helikoptern typ. Se när jag kan komma dit. Jag ska ta den, tror jag. Nej. Ja, jag försöker skjuta ner den så gott jag kan. Åh, så sprängs den, sådär ja. Oh shit, nästa är ganska nära på att skjuta mig. Se. Jag försöker bara spraya ner den helt. Det går. Sådär. Sen hade vi en till tror jag. Nej, kanske vi inte hade. Jag vet inte. Vart är han skjuter där? Ja, ni ser, den här gubben är lite galen. Han är ganska så kraftig faktiskt. Han har ganska mycket power. Som ni kanske märker. Han är ganska... ganska... Ja, men han är nästan lite odödlig. Och det är lite lite larvigt nästan. Men det är nice på ett sätt. Men jag tycker att det är lite för mycket nästan. Det är orealistiskt. Oh shit. Boom! Han sprängde sina egna män. Bra jobbat, boy. What the fuck, jag kan inte... Okej, jag får spränga honom. Hej då. Nej. Let's get the fuck out of here. Drive. Okej, nu ska vi se. Jag vet inte vad vi ska köra riktigt. Jag kör lite random nu. Oh jävlar, pansarvagn. Hej hej. Jag borde dra ut härifrån. Ah, jag körde av honom. Nice. Oh shit. Oh shit.
Fuck. Okej, men ni ser, det är ganska intensivt det här spelet. Är den död? Ja, det är. Oh shit. Okej, let's get the fuck out of here. Nu ska vi se, vi har kvar att förstöra en till sån där tavla typ. Eller inte tavla, men vad kan man kalla det? Det är väl en typ av tavla, en sån där. Sådär. Som visar hur staden är typ. Jag vet inte fan vad det kallas. Stadsgrej. Och jag hör en sån där. Alltså hur fan kan det vara så många? Seriöst. Fucking dö, boys and girls. Nej. Vad fan. Måste ut bort därifrån. Måste hit. Så jag kan skjuta ner honom. Bye bye. Oh shit. Okej, då drar vi dit. Nej, det gick inte. Dit drar vi. Så kan vi hämta lite vapen. Ja, det här spelet är ganska avancerat. Det är inget man lär sig på 2 sekunder. Man behöver lära sig ganska mycket mer koordination och lite sånt. Så man måste lära sig spela rätt så mycket faktiskt innan man börjar köra det. Men när man väl kan det här spelet, då är det fan skitroligt. Jag satt liksom typ hela natten med det här. Det är verkligen jävligt roligt faktiskt. Nu ska vi se. Ja, vi tar den där. RPG. Vart är högtalarjäveln? Jag hör den härifrån. Jag måste se var den är. Vart fan är den? Där har vi en. Okej. Okay. Men det här spelet var på rea, så att jag fick det faktiskt. Och jag hade tagit det från ett presentkort som jag fick av min storasyrra. Så det är, oh shit! Så det är så jag fick reda på. Eller det var så jag skaffade det här spelet, kan man väl kalla det. Och jag var fan inte missnöjd. Alltså det kostade typ bara 300 spänn. Och originalet var liksom, det kostade som fan. Det kostade typ, jag tror det var 500 någonting. Alltså det var så jävla dyrt. Så det var ett kap, kände jag. Det var ett smart val, tycker jag. Så då har vi den nere. Fucking dö. Herregud vad många det är. Ta den där, tror jag. Oh shit, nej. Yes. Då har vi den här. Hej då. Sorry stranger. Okej. Okay. Ska vi se om man kan stegra, vet jag. Woohoo. Okej, okay, jag behöver hitta. Ja, det här är så jävla roligt det här spelet. Oh shit. Det är så jävla intensivt. Oh shit, nej. Nej, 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 upp, upp, upp. Upp, oh shit, shit, shit. En lastbil, där. Där har vi lastbilen, tror jag. Jag tror att det är den. Det finns sådana lastbilar som är väldigt fientliga. Jag tror att det är den här. Så vem är det då? Så jag måste kolla om det är den. Kan vara. Nej, det var det inte. Okej, jag måste hitta en till lastbil då. Det är så jävla coolt det här spelet. Alltså du kan liksom flyga runt och skjuta alla. Det är skitkul. Okej, det låter brutalt, men det är så jävla roligt alltså. Ska vi se. Vad är det vi letar efter? Vi letar efter en lastbil. Misstänksam lastbil. Where do we have that? Suspicious vehicle. Oj, very good English där. Suspicious. Jättefint. Ska se. Mm-hmm. Det kan vara jävligt svårt att hitta den där dumma lastbilen. Där. Nej, det är en bil. En lastbil.
Där har vi inte en lastbil. Det ska vara en sån här stor jävla lastbil som är lätt att hitta. Då är det rätt. Jag menar, det är jävligt svårt att hitta. Det här är också coolt. Wingsuit. Det är skitcoolt. Where is that goddamn vehicle? Oh, there we go. Hello. I find you, you son of a bitch. Yeah, let's blow it up. Kan man inte skjuta honom? Har inga skott? Oh shit. Hejdå. Bra propaganda van, död jail cell. Ja just det, man behöver också hjälpa till så här fångar typ. Även om jag brukar döda de fångarna, men man ska tydligen hjälpa dem. Vilket jag inte har fattat varför, men ja, det är de här grejerna som man ska göra. Ska man hacka den här. Och då får man ut någon person som man inte bryr sig om och så kan man bara hej då. Ja, typ så. Jag är sjuk huvud, men i alla fall. Du kan liksom du ska göra det. Sen ska du hitta den andra också. Den är på andra sidan då. Nej, den är på jo, det är den. Där någonstans. Here we go. Och då är det bara att man håller i det här och sen nu har man vunnit. Nu ska man göra en sista grej. Och det är att man ska hissa upp flaggan för staden. För att vi har vunnit över den typ. Vi har... Vad kan man säga? Vi har lyckats ta över den här staden helt enkelt. Så då gör man bara så att man åker hit till den här statyn där den var. Så kan man ta den där snubben. Nej, det gick inte. Man tar den där snubben. Men vad fan... Sådär, och sen kan man bara leka runt. Oh shit. Ja, sen ska man rejsa en liten flagga. Och nu när man har gjort det här så har man vunnit och då försvinner alla fiender. Vilket inte är så logiskt, men nu har jag i alla fall lyckats med ett uppdrag kan man väl säga kanske. Det är lite enformigt för att du gör samma sak hela tiden i princip. Och sen blir det en massa fyrverkerier för att man har vunnit. Jag vet inte varför. Oj, fint huvud, hej. Springer upp dig tycker jag. Hej då. Ja, det gick inte. Ah, ja. Men i alla fall så nu kan du typ göra vad du vill. Alltså det är bara skjuta. Alltså du kan göra vad du vill. Det spelar ingen roll. Du kan leka runt. Du kan hålla på med den här skiten. Eller skiten, det är fan kul. Men ja, du väljer vad du vill. Alltså du kan göra vad som helst. Jag kan visa en annan grej som du kan göra. Nu blir den här videon ganska lång. Men det kanske inte gör något. Jag gissar på att det inte gör något för er. Nu ska se om jag har en annan bil. Nej, det har vi inte. Kan jag säga. Jag kan grabba tag i den. Så ska jag skjutsa den till våran bil. Och sen kan jag dra den dit. Nej, det funkar inte. Okej. Okay. Ska visa. Jag kan sätta ihop två bilar. Spränga dem. Ska se om det går. Se om jag får... Träff. Come on. Kolla. Så där kan jag. Om jag vill. Sen kan jag spränga upp honom också. Så här. Det är ganska brutalt. Men hey there my friend. Now you will tyvärr have to explode here. So that's not very good. What are you doing my friend? Here we go. So this car will explode soon. So we can just do like this and we will soon have a explosion over here. Pretty soon, I think. Yeah, now we do have the explosion and yes, this is very good. It's very good for having fun. And we can take the bus chauffeur and we can take it there and we can bring them together like that. Very beautiful. We can also take this person and take it with that person and oh sorry, but that was not my fault. Whoa. Getting a little kinky there. We can also do like this, so yeah, they can go together like that. Yeah, and we can have a little, almost a little explosion there.
So we can do like this, and we can do it again, like that. One car is almost exploded, and yeah, I think we have the explosion now. 3, 2, yes. And we can take that car as well. So we can have that car into the bus again. So, hey car, I'm sorry, I can't let you go there because we have a little problem here. So it's a restricted road, so you can please come with us here. And we will bring you together. So, oj, det var inte meningen där. Oh, oj, what happened? Yes, that was good. And I can also take my congrat and push it into my other congrat. So we do like that. And we can kill him. Oh man. Oh shit. Jag är sjuk i huvud. Jag fattar inte vad jag håller på med. Det är fan kul att göra så här alltså. Kan vi dra ihop honom igen? Ska vi... Jag är så snäll med mina lagkamrater. Spränger upp dem i... Oh shit! Ja, ah, där är fiender. Vi sätter ihop dig med den här lilla bilen tycker jag. Så där, och så kan vi... Yeah, give each other a kiss. Oh, not so rough, my friends. Så där, och så kan man bara... För det sker en liten explosion i slutet med den här grejen. Som ni kanske ser att den börjar brinna lite. Det sker liksom en explosion mellan de här två grejerna. När de möts och så boom smäller det till. Jag vet inte om det vill fungera, men nu typ kanske. Ja, nu. Nej. Där typ. Kan man se att det nästan håller på att explodera. Ja, snart har vi explosionen. Där har vi explosionen. Vad fan, nu har jag gjort skitlång video. Vad håller jag på med? Men i alla fall, det var bara det. Jag ville göra en så här första video på den här Let's Playen, serien eller någonting. Vi får se om det blir en serie, jag tror det. Det beror självklart på vad ni vill ha. Så ni får jättegärna skriva vad ni vill ha för videos. Så kommer jag lyssna på er och får vi se vad som händer. Nu vill jag ta dig och jag vill sätta ihop dig med din lilla kompis här. What the fuck? Jävlar. Kan vi ta bussen? Sätt den. Nej, vänta. Yes. Nu kommer explosion. Kolla här. Jag lovar, det kommer explodera. Nej. Jo, det måste explodera. Eller inte. Vänta, jag måste få det explodera. Det är så jävla roligt. Så. Boom. Oj, sorry. Is it too late now to say sorry? Nej, men i alla fall. Ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Och hej då.